Tack så jättemycket för att ni kom hit. Jag hörde att det brukar vara fullt här och det var ju jättekul att det var fullt även idag när vi var här. Vi är här. Okej, sista låten heter My Favorite Kuvar. Kuvar. Favorite kuvar. Lite mer kubanskt, okej? Okay? Ja. Bye.
Luz D Habana, vi tack för att ni kom hit. Hoppas ni har haft en bra stund. Ni har alltså bevittnat den första spelningen av Luz D Habana i Sverige! Okej? Okay.